Björn! Björn! Vad i helvete håller alla hus? Vad är det här? Det är ingen jävla sovsal här. Men vi håller ju på med de där rabattkupongerna om det där riset. Här. Släng den där. Jag vill inte se den där skiten. Jag har vänt. Jag har fått ett fax från Nike. Jaha. De vill att vi ska göra en broschyr. Nu är det upp till er. Antingen så harvar vi på så här med små sketna rabattkuponger för ris. Eller också ska vi bli en av de stora spelarna på banan. Vilket vill ni? Herregud, broschyren, självklart. Är det sant? Har Nike vänt sig till oss? Varför skulle de inte kunna det? Jag tror jag vet hur det hänger ihop. Det måste vara min gamla lärare på Bäckman som har tipsat dem. Jag träffade honom på Djurgårdsfärjan för ett tag sedan. Ja, hur som helst så är det jävligt bråttom. Jag vill att ni två tar fram en idé. Själv så ska jag förbereda presentationen. Jag måste till exempel skaffa en klipptid. Byråns framtid står på spel. Nike. Vad roligt ändå. Roligt? Vad fan är med på tiden? Jag tänker inte prata med dig mer för du är så himla barnslig! Nej, jag gör inte det då. Hej. Hej. Vad håller ni på med? Var är dina byxor? Han har kräkt ner sig. Jag pratar inte med dig, sa jag! Ja, jag har kräkt ner mig. Nej, men vad är det som har hänt då? Nej, det var Sanna. Hon sa att vi skulle hålla på med ett test. Ett test? Men vadå, Sanna? Vad är det? Vadå, räcker man i sig en hel låda Mozartkulor? Får man väl skylla sig själv? Varför måste du gå med på allt hon hittar på? Jag vet inte, jag har kanske dåligt självförtroende. Ja, men titta, nu sitter hon och skrattar åt mig! Ja, men förlåt Henrik, men du ser bara så himla dum ut. Hörrni, säg till henne! Nej, det här gäller er båda. Jag förbjuder er att hålla på så här. Jag vill att ni ska hålla sams och vara snälla mot varann. Ja, men man kan inte få allt man vill hela tiden. Det brukar ju du alltid säga till oss. Nu är tvättmaskinen trasig. Tömde verkligen i Henriks fickor innan ni la i byxorna? Ja, inte vet jag. Jag sa bara åt honom hur man sätter på den. Ja, det tror jag gjorde. Det har kommit spikar och luftgevärsskott i trumman. Vad konstigt. Ja, men jag pratade med en reparatör som kommer imorgon. Då kan ni släppa in honom. Åh, det får bli han då. Jag är ganska upptagen just imorgon. Nej, men hallå, jag jobbar ju. Jag är på jobbet. Jag blir galen. Varför kan ingen av er vara hemma? Det är ju ert fel att maskinen är sönder. Men, ska du skylla på mig nu? Så i alla fall är det väl ditt fel. Henrik lär sig ju aldrig, därför du alltid ska vara där och skydda honom. Alltså, det är ju därför han är så svag. Ja, det ligger faktiskt någonting i det Sanna säger. Okej, så då är det alltså mitt fel att maskinen är sönder. Ja, då får väl jag vara hemma så att den blir lagad då. Men från och med nu så får ni hantera era konflikter själva. Och jag vill inte höra någon mer gnäll från någon. Är du med på det också nu, Henrik? Håll inte på att dalta med mig. Jag kan stå upp för mig själv, du. Snygg. Är det bra ljud? Ja, det är det. Nej, inte för att jag lägger mig, men ska du lura av honom den där nu? Han har ju precis fått den. Vi får prata mer sen. Ja, det är Ludde. Hej, det är Björn. Vad fan, är du hemma fortfarande? Vi ska jobba på Nike-broschyren idag tillsammans. Ja, men jag tänkte höra om du kan komma hem till mig så kan vi jobba här hemma. Va? Det är det att jag måste vara här och ta emot en tvättmaskinsreparatör. Nej, nej! Alltså nu kommer du in till kontoret. Alltså det är förbannat viktigt det här. Jag är verkligen jätteledsen. Fy fan vad oproffsigt! Visst är det skönt att slippa kontoret ändå med allt spring och alla telefoner som ringer. Men är du klar med den här tvätten så vi kan börja jobba någon gång? Jo, men jag... Så, nu är det väl. Varsågod. Ja, okej då. Vad har du tänkt då? Har du tänkt någonting? Va? Nej, eller... nej, men jag brukar ju mest räkna ut vad saker kostar. Ja, men jag kan väl få fråga. Ha? Det är väl inte meningen att jag ska tänka ut allting själv, eller? Eller är det därför som du har lurat ut mig hit för att säga det, att jag ska tänka ut allting själv? Nej, det är inte därför jag... Men
Ja, jag vet inte. Det är väl inte... Det är inte riktigt mitt område, men... Ja, men det kanske vore skönt om modellerna såg friska ut. Eftersom det är sportgrejer. Så att det inte är som sådär som man ser så ofta som små beniga narkomaner. Alltså, jag är så jävla trött på dig och ditt kommunistsnack. För först ska man sitta här och jobba i någon jäkla tvättstuga. Sen får man ta en massa skit från en räknenisse. Nej, men Ludde... Det var absolut inte meningen att klampa in. Och du, jag lovar. Vi ska jobba tillsammans jättekoncentrerat här idag. Alltså, jag är 35 år snart, va? Jag vill inte sluta mitt liv som något gammalt keck. Alltså, det jag vill... Du, vänta lite. Jag, ursäkta mig. Bara en sekund. Jag hade valt den kanalen. Ja, men jag vill titta på det andra. Nej. Fan vad du är barnslig. Lägg av då. Jag hade ju det. Ja, men lägg av. Jag vill se. Jag är min gud bäst. Hallå. Är ni hemma? Ni sa ju att ni inte skulle vara här. Ja. Sen bestämde vi oss för att titta lite på tv tillsammans. Ja, vi trodde du skulle bli glad om vi gjorde något ihop. Men jag har Ludde här för att vi ska jobba, men man kan faktiskt inte koncentrera sig om ni håller på så här. Nej, men alltså, jag sitter här i lugn och ro, har valt den kanalen och håller fjärrkontroll. Skvallra för Björn. Men kan ni vara tysta, för jag vill inte höra mer i alla fall. Varför måste ni alltid hålla på så här? Ja, men förlåt då Björn, men det vet inte. Kanske beror på att inte har ätit något idag. Ja, är det här du är? Jag antar att du inte har någon fyrfärgskopiator. Nej. Nej, men gå upp du så kommer jag snart. För... Ja. Hörrni, gå och köp vart sin pizza då. Så här har ni 1000 kronor. Ja. Ja. Mm. Hyggligt. Men i alla fall så var det så här att då, sista året på Bäckman så var det väl egentligen bara jag och så var en kille till som hette Mats som var något liksom. Ja, det hade blivit liksom någon sorts konstig konkurrens mellan oss, mig och den här Mats då. Vi gick där och blängde på varandra. Jag vet att han kände sig lite underlägsen på vissa områden, men jag tänkte så här, nej, fasiken heller. Jag ska inte hålla på så här. Så jag gick fram till honom och sa så här, borde vi inte hitta på något så att vi har något att visa när Borgström kommer? Nej, men... Det har vi ju. Va? Jag tycker det här känns asbra. Ja. Och du, förresten. Förlåt att jag kallade dig för oproffsig förut. Det gör inget. Och så om det här jobbet blir så där jäkla bra som jag känner att det kommer bli. Vet du vad jag ska göra då? Nej. Ska jag dra från den här äckliga lilla stan? Då har jag bor i New York. Sån där loft uppe på vinden. Så är det så där... Snyggt och samtidigt lite trashigt, va? Sen när man kommer ut på gatan så man blir nästan rädd för det är bara massa negrer överallt. Och massa sjömän som... Hallå! Ja. Hej. Hej. Är det här ni sitter och dricker? Ja, får se nu. Vad Sveriges skarpaste hjärnor har kläckt ur sig åt mig. Ja, vi hade tänkt oss ett klassiskt upplägg. Är det här vad ni har gjort? Klistrat upp en bild på en bög på en bit kartong. För det är fan att man ska göra allting själv. Vad är det nu? Ursäkta, det är en reparatör. Jag ska bara springa ner och släppa in honom. Alltså, så här springigt har det varit hela jäkla dagen, va? Det är som att jobba med en fritidsunge. Vi har tvättmaskin här nere i källaren. Jag ska visa det. Så. Hej! Hej! Det är bara Annika här. Men, var är Henrik? Han blev tagen av pizzabagaren. Du, jag kommer snart. Vadå, hur då? Vadå tagen? Ja, det blev tjafs. Ja! Kommer upp igen, han får sparken! Jo, det var en sak. Nu, skriv. Märk broschyr 2001. Men hjälp till här nu då. Kom igen. Förlåt, men jag måste iväg en liten stund till en pizzeria. Va? Jag håller på att jobba där. Jo, men min bror Henrik har åkt fast för springnot och de vill att jag kommer ner och betalar.
Ja, men du ser ju. Ja, men Björn, det här är ju fruktansvärt störande. Det är ju inte konstigt att man inte kommer på något bra när du ska springa upp och ner för den där trappan hela tiden. Nej, men nej, jag måste gå. Jag bara måste det. Fan. Roffe, jag lovar, jag kommer ju tillbaka. En bluff. Va? Det där faxet om broschyrjobbet, det var inte till oss. Jag tog det ur Bosse Rönnbergs rockficka på Sturehov. Ja, det stack upp. Nej, men du sa ju att det var... Ja, jag satt där ensam på någon lunch. Och så kom Bosse dit med någon kompis och satt sig vid bordet bredvid. Han kände inte ens igen mig. Och så satt han där och skröt om sin byrå. Och nu jobben bara sprutade in. Ur han åkte mellan London och New York som ett skållat troll. Det är så fruktansvärt orättvist och förnedrande. Att inte ens få chansen att visa vad man går för. Men du är ju en jättefin reklambyråägare. Men hur fan tänkte du egentligen? Jag vet inte. Jag tänkte väl att om vi fick träffa den där märktanten och presentera en kanonidé innan Bosse Rönnberg och hans gubbar varit där, vore det ju konstigt om vi inte fick det där jobbet. Allt jag ville ha, det var en ärlig chans. Nej, helvete! Jag trodde ju att det var sant! Varför ska det här alltid hända just mig? Ja, visst, Janne. Jag förstår om ni vill sluta nu och hoppa av byrån. Jag förstår om ni inte vill slänga bort era karriärer på en fuskgubbe. Hörrni, jag tycker att vi presenterar en idé i alla fall. För det viktigaste för kunden är väl inte vem som gör vad, utan att det bästa förslaget vinner. Ja, Björn har ju rätt. Vi åker dit och presenterar ändå. Jo, men vi kommer ju ta hem det här. Jag känner ju det på mig. Killa. Oj. Nej, men vänta. Hörrni. Jag måste iväg en liten stund bara. Nej. Va? Ja, till pizzerian. Va? Nej. Nej, fy fan vad oproffsigt! Ja, och då så hittade hon på att vi skulle ta springnota. Men vi hade ju inte räknat med att han skulle springa efter oss, liksom. Och så sa hon så här: ja, men nu delar vi på oss och förvirrar vi honom. Och så kan du gömma dig bakom den bilen. Och då såg han ju mig där, då kom han ju på mig där. Och så skulle hon springa hem. Du måste säga till henne, Björn. Nej, det tänker jag verkligen inte. Du får skylla dig själv. Du hade ju fått pengar, varför betalar du inte? Ja, men hon hade dem ju i sin ficka! Det känns inte som du respekterar mig någonting alls! Men du var ju med på det! Du skrattade ju till och med när vi sprang ut! Ja, men varför sa du att jag skulle gömma mig bakom den bilen? Han såg ju när han satte mig där! Ja, för att om han hade fått tag på mig så hade vi varit tvungna att betala. Jaha. Var lite tacksam istället. Tacksam? Björn, säg åt Henrik att sluta gnälla. Hur fan kan du säga att jag ska vara tacksam? Nej, det tänker jag inte. Nu får ni faktiskt lugna ner er, för jag försöker jobba här. Vad är det ni håller på med här nere, Björn? Lugna ner er, Björn. Nu lugnar vi ner oss några hektar. Sätt dig du också. Och du där, lägg undan den där tidningen. Vi måste reda ut det här så att vi kan börja jobba någon gång. Sanna, du är så jävla elak mot mig. Vad skulle han ta vägen? Vet inte, det blir alltid så här. Ja, men så här kan vi inte ha det. Vi får ju ingenting gjort. Grabbe! Hörru, grabbe! Stanna! Han kommer aldrig hinna fatta honom. Henrik!
fan! Låt mig bort! Ta det lugnt. Jag vet precis hur det känns. Jag har själv en svägerska som är för jävlig. Du, kom in. Nu går vi in och så snackar vi om det här så löser det sig. Lugnt. Titta på era fina kläder. Och fyllt med gräsfläckar. Ja. Vi får se då. Tvättmaskin kanske är klar. Förlåt. Det kanske är lagat. Ett sätt att se det här, det är att vi har Björn här i mitten. Så. Och han tvingar in Sanna och dig, Henrik, i olika roller som skapar konflikter. Ja? Kan det inte kännas så ibland? Jo, det kan det faktiskt. Ja. Men var och en har väl ändå ett eget ansvar? Jag tycker att det stämmer i alla fall. Ursäkta, om jag får bara fråga en sak här. Var någonstans passar jag in i det här diagrammet? Jaha, ja. Du är så känslig. Du är så oerhört receptiv och känslig. Och du har liksom tentaklarna ute överallt. Så du finns ju här, utanför, här. Så här. Ja, fast ändå liksom i centrum. Mm. Förlåt, Henrik. Alltså, jag har ju ingen bror. Men om jag haft det så tror jag att jag skulle göra precis så här mot honom. Så är det därför du tycker om mig? Ja. Som du tog med en NBA-spelare? Ja, så skulle man kunna säga. Men nu börjar vi äntligen komma någonstans. Alltså det gäller ju att inte stirra sig blind på sina egna förväntningar utan också att se vad den andra har att ge. Vänta. Alltså, är det inte så som vi också ska tänka egentligen med den här Nike-broschyren? Alltså, jag menar, att inte tänka så mycket på vad det är de vill ha, utan mer vad är det vi kan ge? Ludde. Va? Ludde, du är ett geni. Det är ju sant! Vi ska ge dem någonting som får dem att tappa andan. Ja. Ja? Broschyrer, säger de. Jag säger bygga varumärke. Hur menar du nu? Nu har vi tappat en hel dag på dig och dina problem. Nu vill inte jag ha fler deppjökar i båten. Nu kör vi! Ja! Jag känner att jag kan jobba hela natten med det här. Självklart. Det måste man när man håller på med så här viktiga saker. Björn, kom nu! Där är det. Nikes huvudkontor. Nu jävlar. Ja, vänta. Jag går in själv. Jag kan inte begära av er att ni ska följa med. Va? Jag vill inte skrämma er, men det här är vinna eller försvinna för mig. Jag tänker inte lämna det där mötet levande. Utan ett kontrakt i handen. På att vi får det här jobbet, fattar ni? Ni är så unga. Ni har familj. Eller ja, du i alla fall, Björn. Du har ju Sanna och din fina bror. Ja, du Ludde, du har ju din... Han, den där kompisen, träffas ni fortfarande? Nej. Ja. I alla fall. Om det skulle sluta så... att jag inte kommer tillbaka. Så vill jag bara att ni ska veta... att jag är förbannat stolt över att arbeta tillsammans med er. Stolt. Vi gör det här tillsammans eller inte alls. Vi följer med. De kommer falla pladask. Broschyren för Nike 2001. Vi skulle göra en presentation. Okej, vem ska ni träffa? Ja, nu jag har ett fax, men det blev kvar på kontoret och nu har inte jag det namnet
Men du har avtalat tid med någon? Ja, inte någon konkret tid, men jag vet att, presentationerna ska vara idag och att det är nu. Så, men det kan väl du ta reda på, vem det är jag ska prata med kan väl du ta reda på? Ja, fast jag vet inte vem du ska träffa. Det var en tant, alltså det var ett tantnamn, eller en dam, en kvinna, ett kvinnonamn var det. Finns det så himla många att välja på, menar du? Alltså jag är ledsen, men jag vet inte riktigt vem du ska... Men jag tror inte att du riktigt förstår. Det gäller en presentation för en broschyr. Men det är väl bara för dig att ringa upp och ta reda på vem som har hand om det. Vi kan faktiskt återkomma. Vänta, låt mig ta hand om det här. Ja, men... Nu ringer du upp någon. Ha? Annars jävlar! Jävlar! Ni har förstört mitt liv! Du, är det här man skriver in namnet på låtarna? Ja. Hur blir det med den där MD-spelaren? Alltså, jag skulle ju bara kunna ge tillbaka den. Mm. Ja, men då skulle jag inte lära mig någonting. Nähä. Kolla Bob Geldof. Snart rakar han av sig ögonbrynen. Vad konstigt, varför gör han det? Jag vet inte. Men det är rätt modigt ändå. Jag skulle i alla fall bli imponerad om någon jag kände gjorde det. Vad pratar ni om? Ingenting. Har du glömt att vi skulle ha myskväll? Jag svär, jag är pigg som en mört. Nej, men nej. Jag hade ju låst, har du nyckel? Ja, en skyl dig för helvete. Du är bara 14. För det här är en riktig skitrelation.